Dagens dubbel ser ni ikväll från Bergsåker. Välkomna till Sundsvallsbanan. Vi har ett mycket fint vårvinterväder och en fin bana. Här på Bergsåker så hyllar man ikväll banans champion. Åke Svanstedt, mannen i centrum i travsporten den här veckan får vi säga. Jag ska börja med att gratulera till seger nummer 1000. Tack så mycket. Ja, Åke, du är medlem nummer 40 i den här 1000-klubben. En av de yngsta som har tagit klivet in där. Hur kändes det på Östersund i onsdags när du vann den där betydelsefulla segern med The Fireway? Ja, det kändes väldigt bra. Det gjorde det. Det gjorde det. Och om vi tittar på din karriär hittills då, så tog du din första seger 78 med en egen häst. Ja, det var väl pappas häst egentligen, men det var jag som tränade när jag var amatör på den tiden. Och lyckas vinna då, till slut. Det var inte någon, det var inte så många som trodde du skulle vinna, för du gav nästan 50 gånger pengarna den gången. Ja, man var inte så blivit upp på toten på den tiden heller. Du är ingen ställsätt, Åke. Jag har tittat på statistiken och du har bara gett över 100 gånger vid 2 tillfällen. Ja, det kanske stämmer. Det kommer jag ihåg bägge gångerna. Däremot så vinner du många, och en häst som du har vunnit många lopp med, en egen träning, Bomby Boy. Du vann seger nummer 100 med den hästen. Var det den mest betydelsefulla i början på karriären? Ja, det var absolut. Det var väl min genombrottshäst och han hjälpte mig en bit på väg inom karriären. En annan häst som ligger i varmt om hjärtat är Ligi. Ja, hon var med i samma veva och de två hästarna vann ju väldigt mycket lopp och tjänade mycket pengar. Det gjorde de, ja. Och 14 championat har det blivit det på banorna här runt omkring. Ja, det är Bergsåker, Bollnäs och Hagmyren och en gång i Gävle också. En utpräglad tävlingsindivid är du, Åke, det stämmer. Ja, det måste man ju vara om man ska lyckas inom det här. Om du skulle plocka någon god egenskap i ditt yrke, vad skulle du säga om dig själv då? Ja, det är en svår fråga tycker jag, men ja, jag vet inte. Man måste väl kunna lite häst och lite känsla för hästarna tycker jag. V5-raden på Bergsåker har börjat så här. Andrahandsfavoriten nummer 7, Elegans Ala, och Lars-Åke Svärdfält kämpade ner favoriten nummer 1, Normi, och vann första avdelningen till oddset 3,83. Strukna i loppet var nummer 2 och nummer 12, utgångsvärdet på V5 42 kronor. Det blev en duell mellan de två förhandsfavoriterna. Nummer 4, Gylten, drog det längsta strået och vann före nummer 7, Babson, i den andra avdelningen. Oddset 2,30. Värdet på V5 steg till 57 kronor. I den tredje avdelningen, stenhårt i mål mellan två överraskningar, vann gjorde nummer 10, Pride Garvo, och Lasse Lindberg före nummer 9, Count on Cash. Vinneroddset 13,83. Storfavoriten nummer 3, Prins RC, galopperade från start. Och V5-värdet nu 742 kronor, och V5-handeln har omsatt över 1,4 miljoner kronor. Segervan Umehästen Oki Smoke nummer 1 är favorit i dagens dubbels första avdelning. Janne Norberg sitter i sulken och duon är ute efter den 9:e årsegen. De är spelad till 2 gånger insatsen. Dagens dubbels första avdelning, det handlar om 1640 meter och vi har 8 hästar bakom startbilen. Jämnt spel är det efter Oki Smoke mellan nummer 7 Ivan Ondivio och nummer 8 Oracle Zoo. Och där släpper bilen iväg det lilla startfältet, och Oki Smoke är mycket snabb ut från start. Det är också 2 Knattestar. Vi har också 3 Race Avenue där på utsidan. Det är nummer 2 Knattestar och Jan-Olof Persson som tar hand om ledningen, och så galopperar han precis när han gör det i första sväng. Jag loppar alltså på nummer 2 Knattestar som försvinner ut i banan då. Då blir det nummer 1 Oki Smoke som får tillbaks ledningspositionen. Det är 3 Race Avenue som backas ner i rygg där bakom. Första 500 metrarna inleder man efter 1.14. Då ska jag säga att det är nummer 5 Rocky Kneve som följer i rygg för redande 1 Oki Smoke. Upputvändigt kommer då andrahandsfavoriten i loppet, nummer 7 Ivan och Huvio. Lasse Lindberg är det som kör. Så följer femman Rocky Greves.
Vi ser utvändigt ett andra par, nummer 6 Kalulu, där bakom sen 3 Race Avenue, och utvändigt nummer 8 Oracle Suit och Svanstedt. Så följer som sjunde häst nummer 4 White Arrow. Första varvet inleds på 1.17. Och det är Oki Smoke där fram i ledningen, nummer 1, med press utvändigt av nummer 7 Ivano Gvio. Femman Åke Gves följer bakom ledaren. Så har vi 6 Anka Lulu, följer tredje par utvändigt nummer 8 Oracle Suit. Där attackerad Oracle Suit, samtidigt som det ser ut som om nummer 7 Ivano Gvio har greppet. Han har tagit över ledningen här in på upploppet. Oki Smoke är trött. Vi har nummer 7 Ivano Gvio och Lasse Lindberg som leder med ett par längder. Bra bakifrån spurta nummer 8 Oracle Suit och nummer 4 White Arrow. De är på väg mot mål här. Det är White Arrow som kommer fort långt ut i banan. Vi har invändigt Ivano Gvio och det är fyra White Arrow som kommer upp utvändigt. Och det blir hårt i mål mellan de här. Nummer 7 Ivano Gvio har kämpat ner Oki Smoke och leder med ett par längder in på upploppet. Men bakifrån från en köposition kommer nummer 4 White Arrow och Bert Johansson mycket hastigt. Däremellan också nummer 8 Oracle Suit. Och det är mållinjen som så småningom räddar nummer 7 Ivano Gvio. Han vinner alltså knappt loppet före nummer 4 White Arrow. Och trea blir då nummer 8 Oracle Suit. Oddset 3.75, platserna 12, 19, 16, segertiden 1.15,5. Vi tittar på skylten som visar oss dubbeloddsen och där ser ni att kombinationen 7-10. Då vinner tian Utopia andra avdelningen, då blir det 9-20. Vinner ettan Mini Bowler 11-44. Vinner nummer 4 Uranium 16-89. Dagens dubbels andra avdelning handlar om 2140 meter. Vi fick en mycket sen strykning här. Det är nummer 3 Greyhound Shot som ströks just före start. På V5 så är värdet 1311 kronor och knapp favorit i loppet är nummer 10 Utopia och Kent Åkerlund spelar till 3,5 gång insatsen. En mycket knapp favorit före nummer 4 Uranium som står i nästan samma odds. Starten har gått och hästarna är iväg. Vi har ett Mini Bowler inifrån. På Yankee Slugger Junior så kommer då nummer 4 Uranium och ett vanligt ut efter ledningen. Får ett svar inifrån av nummer 1 Mini Bowler. Det är en rejäl körning mellan dessa två i den första svängen. Och så backas nummer 4 Uranium ner i rygg på nummer 1 Mini Bowler. Håkan Solund och Mini Bowler leder före nummer 4 Uranium. Så är det nummer 7 Profit Me som tar sig upp utvändigt. Där bakom följer kärnan nummer 9 Mr. Mercator. Utvändigt nummer 2 Yankee Slugger Junior. Så blir det nummer 10 Utopia som attackerar samtidigt som man ströp tempot lite grann. 17,5 öppnas halvvarvet på. Och då har favoriten nummer 10 Utopia tagit sig upp utvändigt ledande nummer 1 Mini Bowler. Utopia som har inlett säsongen med 2 raka segrar. Det är då andrahandsfavoriten nummer 4 Uranium som sitter i ett andra par invändigt med nummer 7 Profit Me på sin utsida. Den i andra spår följer nummer 2 Jens Slager Junior har invändigt nummer 9 Mr. Mercator. Första varvet på 1.18,5. Det är nummer 1 Mini Bowler som leder. Tvåpjär nummer 10 får vandra utvändigt. Det är 4 Uranium och Åke Svanstedt som sitter i ryggledaren och så galopperar där på utsidan nummer 7 Profit 9. Och då kan Åke Svanstedt mycket vaket glida ut i ett andra par utvändigt. Framinvändigt sen då nummer 9 Mr. Mercator. Far efter sig nummer 8 Ove Palema. Det är också som tredje häst utvändigt nummer 2 Yankee Slugger Junior. Där bakom sen invändigt 6an Al Town 6. Det är Mini Bowler, det är Håkan Skoglund som har hållit ett ganska konstant tempo loppet igenom. Och sen det sista varvet efter 1.17. Tian Utopia ligger fortfarande utvändigt. Det kan vi förvänta attack då från nummer 4 Uranium och skalopera nya Mr. Mercator ser ni på innerspår.
strax här då in på upploppet med Mini Bowler hela vägen ledande på innerspåret. Det är Utopia som har greppet på utsidan och som försöker då nummer 4 Uranium har en längd fram till ledaren. Långt kommer också 12 Hickick men han har för långt fram. Det är nummer 10 Utopia och Kent Åkerlund som kommer att motsvara sitt favoritskap och vinna dagens dubbelsandra avdelning. Nummer 10 Utopia. Hon stegade bara ifrån och vann enkelt nummer 10 Utopia före nummer 4 Uranium och 3 nummer 1 Mini Bowler. Oddset 3,57. Vi hade platserna 13, 14, 14. Segertiden 1,17,2 och struken i loppet nummer 3. Dagens dubbelkombinationen ikväll blev 7,10. Oddset 9,20 och omsättningen lite över 6 miljoner kronor. Bergsåkers kompletta vetenrad 7, 4, 10, 7, 10. 5 rätt ger 1728 kronor till